Man kan börja mer allmänt, alltså varje stor händelse, om den är traumatisk eller inte, men varje stor händelse påverkar ju ofta väldigt djupt ett skede. Att om en familjemedlem dör så kan det betyda väldigt olika saker. I vårt fall, det är ju enklast att tala i konkreta termer, så betyder det ju naturligtvis att på ett personligt plan en stor tomhet och sådär, och en krav på att orientera om sig i livet och tänka efter väldigt mycket vad som är viktigt. Så vi tänker på det som är ett ämne, vad som händer med de människorna som är i New York som mister en anhörig och sådär. Det påverkar oerhört djupt. Alltså det är nästan inte så att man kan svara riktigt så att det är att säga hur. Därför att det är en sån oerhörd förändring. Ni behöver bara tänka in er själva. Vad händer om någon av era föräldrar skulle dö eller om ni nu har något syskon. Så det är, om man talar med en slags metafor från naturvetenskap, det är som att spränga en atom eller någonting sånt där. Det blir något helt annat av det. Ibland kan det bli ganska bra och det behöver inte bli katastrof. Ibland kan det bli aldrig en ren katastrof. Det är i varje fall en våldsam förändring, och sen är det frågan hur man tar sig ur den. För i några fall så betyder det sånt här att man får en ny start och man etablerar nya livsmönster och så. Det är säkert så också bland de i USA och i några fall så betyder det bara en stor plåga. Så många klarar sig bra, man måste säga det. Alltså det är ju så trots allt. Alltså, folk kommer över katastrofer. Även svåra katastrofer kommer det vet man ju från annan forskning, så annars skulle det ju inte gå. Psykologen Bill Hurst gav oss en mycket intressant inblick i hur människors sociala beteende påverkades och hur det så kallade flockbeteendet ändrades. Hans berättelse fick oss att inse hur viktigt det sociologiska perspektivet egentligen är. He had just wired up a whole group of students right on September 10th or something like that. So he could track their conversations for a couple weeks after 9/11. And what he found was that people, obviously for the first week or so, people talked a lot about 9/11. But they retreated from large social groups to intimate pairings. So they tended to be with just one other person rather than a whole bunch of people. And most probably that was their boyfriend or girlfriend. So he said, there's a tendency when you're faced with this traumatic situation, sort of retreat into small social groups. I thought in New York, just the opposite happened. The streets were crowded everywhere. Everyone was out and about. There was this need to get out of your apartment into this thing, and because it was experienced less as a personal trauma and more as a community trauma. Man kan alltså säga att individer påverkades väldigt kraftigt av 9/11, särskilt om en närstående hade gått bort eller om man hade befunnit sig nära ground zero. Detta är dock inte unikt för 9/11, utan det gäller alla situationer då ett tomrum skapas i en social grupp. Det intressanta var att både Bill Hurst och Lars Demchuk ansåg att PTSD egentligen inte är särskilt relevant i vårt sökande efter 9/11s effekter. In terms of trauma, PTSD, post-traumatic stress disorder, the epidemiological studies show that people report a lot of the symptoms of post-traumatic stress disorder immediately afterwards, but within 6 months or so they went away. Really? Yes. Just by themselves or after They just went by themselves, yeah. Really? Are you surprised? I'm not surprised. People are very resilient. On the other hand, my colleague at NYU, Liz Phelps, did a study where she showed that you still got, for people that were near 9/11 at the time, near ground zero, they still show, after 6 months, abnormal activation of the amygdala, which is the sort of memory and emotion center. So there's still something bothering them after 6 months. Detta ledde oss till nästa stadie. Alla individer är ju medlemmar i en större social grupp och i sin tur även samhället. Det intressanta ligger kanske i hur dessa två har påverkats.
of the United States. Fellow citizens, at this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq, to free its people, and to defend the world from grave danger. On my orders, coalition forces have begun striking selected targets of military importance to undermine Saddam Hussein's ability to wage war. These are opening stages of what will be a broad and concerted campaign. More than 35 countries are giving crucial support, from the use of naval and air bases to help with intelligence and logistics to the deployment of combat units. Every nation in this coalition has chosen to bear the duty and share the honor of serving in our common defense. To all the men and women of the United States Armed Forces now in the Middle East, the peace of a troubled world and the hopes of an oppressed people now depend on you. That trust is well placed. The enemies you confront will come to know your skill and bravery. The people you liberate will witness the honorable and decent spirit of the American military. In this conflict, America faces an enemy who has no regard for conventions of war or rules of morality. Saddam Hussein has placed Iraqi troops and equipment in civilian areas, attempting to use innocent men, women, and children as shields for his own military, a final atrocity against his people. Jag upplevde det i alla fall när vi var i New York och pratade med folk, så verkar det som att de flesta hade återhämtat sig. 9/11 fanns ju alltid kvar i minnet, men ändå att, som du som har kommit tillbaka till fötterna. Tror du det kan bero på att det amerikanska samhället började ta hand om de personerna på något sätt? Och det är en större sammanhållning, patriotism, jag vet inte. Alltså på det personliga planet spelar sånt ganska liten roll. Alltså för den som har mist en anhörig så kan det ju en moment kännas som ett stöd att hela samhället backar upp, att man blir på något sätt i fokus för uppmärksamheten och omsorgen nedan och sådär. Men det är inte något avgörande viktigt för hur man på det personliga planet reagerar. Det har att göra med hur de här relationerna var innan den här katastrofen i den enskilda familjen. Om det till exempel var som jag sa, ett sammanhållande kraft, en person som var den som ihop familjen som plötsligt är borta och så är liksom navet borta. Och så hela tiden överskuggas ju en historisk händelse av en massa andra händelser. Och inte minst överskuggas det av alltså alla vardagliga saker som i själva verket spelade en större roll för människors liv än de här stora sakerna. Och ska man behålla någonting sånt här i levande minne så vet ju från andra så att då får man ju göra väldigt mycket för det annars. Vem kommer ihåg Estonia-katastrofen idag till exempel? Det är alltså som sagt väldigt svårt att säga hur en familj eller en individ påverkas vid en traumatisk händelse, utan det beror till stor del på omständigheterna och relationerna innan katastrofen. Man kan dock säga rent generellt att de flesta återhämtar sig och återgår till ett normalt liv. Det verkar dock som att samhället är en smula mer komplicerat. Hur gick det till i New York efter attackerna? Vad ledde allt det här till?